Hej, välkommen till YouTube med mig Fredrik Stenberg. Jag har med min kompis Victoria här idag. Och hon bara kom till mig och bara, Fredrik, jag vill vara med i en YouTube-video. Och jag bara, ja, fix. Så idag ska vi köra den här smoothie challenge. Eftersom att jag aldrig kört den. Och vi kände så här, både jag och Vicka lite såhär, när det gäller att äta äckliga saker. Så vi testar och ser hur du kommer och ser. Vad känner du, vad tror du om detta? Jag är nervös, men jag är taggad. Exakt, vi löser allting. Och till vår hjälp så har vi denna fina lilla bytta. Som jag har massor med lappar i. Och så kommer vi få dra 8 stycken lappar var. Och sedan kommer de 8 ingredienserna bli vår smoothie. Jag känner att gästerna får börja, så börja falla. Please be good. Ja, men vi märker. Och så fick jag ägget. Ja, gud, jaha. Vart jag ställt ägget, jaha. Och de måste ju, det här är jag skitdålig på. Ja, men gud, Vicka, du kan väl inte smälla ett ägg. Jo. Nej, det kan hon inte. Chiapulver. Jag känner att det börjar bra. Och jag fick det jag verkligen inte ville ha. Hon verkar bara, men du kan inte ägg med. Jag bara, jo. Och så det första jag får, det är ägg. Så får jag en... Jag har aldrig ätit det där faktiskt. Har du aldrig druckit chia? Nej, det känns typ för att det är så här... gay. Nej, för det är så sant. Ja. Sirap. Yes. Det blir ju lite baka kaka. Jag vet inte, det som är så kul, man vet ju aldrig detta kommer hända och kommer ske. Alltså man kan ju ha världens tur och få allting man älskar. En polkagris! Den Vickan också hoppades på att hon skulle få. Ja. Men jag gillar ju dock inte polka, men det är bättre än Vicka här. Ströbröd, fick inte du? Nej, du fick chiapulver. Ja. Vi ser ströbröd. Jag säger det, blir en lite kaka där. Ja, det är ströbröd. Röd. Nej, jo, röd vet jag också. Jag kan inte ens själv stava. Fy fan vad äckligt. Åh gud, vilken vad. Just det. Nu måste du ju lukta på alla. Nej, men det är två olika. Så jag vet vilken som är vilken. Är du säker? Ja, den ena. För jag vill inte ha den där. För jag tog den bra rödbetsjuice. Det finns en värre och en dålig. Så en till rödbetsjuice. Men ja. Det lilla bitch. Äpplejuice. Oj, nu ska vi se det. Ja, där stod det äppeljuice. Jag har skrivit små lappar under dem. En buljong. Jag tar redan tillbaka på min god. Men vad gör man inte för det goda här i livet? Exakt. Ja, det är din tur. Tänkte att du skulle vänta in dig. Nej. Majonnäs. Fan. Det här kommer så jävla äckligt sen, Fredrik. Nej, men majonnäs är gott, men kanske inte med den blandningen du har. Ja, hatar majonnäs. Men gud, hur kan du hata majonnäs? För att det inte smakar någonting typ. Men det är jättefett och jättenäst. Nej, jag hatar alltså fett i mat. Usch. Jag har ju slutat med skräpmat nu. Ja. Va? Jag äter inte på mig ingenting. Va? När jag jobbar så på jobbet så ber jag om typ potatisgratäng och pasta istället. Jag äter vatten i alla fall, så jag är ju faktiskt den mest hälsosamma av oss. Du sa precis att du har extra smör på dina mackor. Ja, men nu är det på mina pommes. Ja. Men när jag var yngre så satt jag åt smör från smörpaketet, det är inte gott. Usch. Säg och boy, snälla. Chia fram igen. Nej, allting heter typ samma sak. Nej, men det är ju skillnad på chai-pulver och chia fram. Och sen så finns det en sked av uttagen chia. Och det här är jättehälsosamt och jättenyttigt. Och så får jag, oh boy! Jag hör att någon är lite avundsjuk. Oj, vad får Vickan? Mjölk! Nu ska vi... Den är där. Nej, det där är fin mjölk. Här har du mjölk. Vi står i mjölk. Vad är det för rosa i botten då? Nej, det är glasen är rosa i botten. De är ganska fina bara. Jag fick ädelost. Är det för mycket? Ja, jag är redan rädd. Citronjuice. Oh, här är denna. Jag vet inte, lukta på den. Jo, då var det. Jag glömde skriva. Min känns ändå ganska nyttig. Ja, men din verkar nyttig. Så den kan, den, det är ägg och mjölk, chiafrön. Och min vart en kaka det var som började bli misslyckad. Jag trodde inte kommer verkligen faktiskt. Ja, vi har kokosmjöl. Det kanske räddar. Det är shit. Jag förstår den där sådär. Men jag tänker ifall det häller mycket så kommer det smaka mer kokos.
Det smakar ju kokosnöt. Jag ska ju, du tar ju lite av de äckliga. Nej, jag har inte sagt några regler. Då finns det inga regler, okej? Okay? Vad var det där? Jag fick en grädde. Okej. Du fick grädde. Jag fick den där. Jag vet. Asså. Vad är det här för jävla tjock grädde? Det är grädde som jag gillar. Då får inte du ta den, för den kommer inte jag ta. Nej. Det är din lapp. Nej, jag kommer inte. Du får ta den när du är redo. Jag kommer inte ta den. Jo. Nej. Jag kommer slänga ner den åt dig. Okej, bye på dig. Det är vickan vägrar ta det McDonalds ställsura dipp. Så jävla äcklig. Men kanske en god smoothie? Nej. Okej. Vaniljficka. Jag fick strössel. Varsågod. Ska jag äsa på. Den är den snurrar än. Tänkte att du såhär drar på ett ollon. Det finns ett större hål när den kommer mycket. Sådär ja, dra av den. Rutinerad. Exakt. Oj. Vilka det bra på att få saker komma. Du bara sprutar här. Ja, du bara sprutar här vilt. Yoghurt. Jag vill ha den. Kikärt. Tesspad. Och hon fick kikärtsspadet. Det luktar skitäckligt. Har du luktat på det? Det luktar kikärt, och jag tycker det är gott. Det luktar... Men jag kanske inte ska dricka spa. Det luktar som en fitta som inte har tvättats på typ 2 månader. Vad har du så luktat på det? Nej, men jag kan tänka mig. Åh, oh, fin mjölk. Åh, oh, nej. Alltså, jag har ju liksom typ ingen bas i min. Jag har ju bara massa skit. Ja, min kommer för att bli en smoothie. Ja. Har vi ens något gott kvar nu? Rötsaft. Varsågod. Helt okej. Men jag trodde också de är äckliga att blanda tillsammans. Får du inte upp, då måste du ta rödsaft. Det blir samma sak. Nej. Det är bara jag får upp mina saker. Kämpar för livet, men det ska upp. Salt. Kanske en salt i. En salty bitch. Mm. Du fick sista rödbetssaften som är röd med ett saftjuice. För jag fick den goda som är gjord på, som är på flaska. Alltså jag som var så glad att jag hade släppt undan den. Och du får den som är från. Såhär inlagda rödbetor. Måste jag ta hela? Ja. Ja, men då är vi fallit tillbaka härifrån vår lilla kitchen pause och då ska vi hälla upp våra smoothies, men först måste vi lukta på dem. Vad tycker du att din luktar? Min luktar rödbetor. Alltså jag tycker min luktar gott. Alltså den luktar svagt röd, den luktar inte jättemycket. Mm, men jag tycker min luktar gott. Alltså ingen av oss luktar äckligt. Eller av våra såna här. Alltså du kan ju lukta värre, men... Alltså Fredrik luktar äckligare än den här liksom. Va? Okej, men då häller vi upp dem. Så ni, alltså min är ju någon rosa smörja som ser ut att kunna vara en yoghurtsmoothie. Och då vill man ju spjut, det vill man inte. Alltså grejen. Alltså det var inte så äckligt som jag trodde, men det var inte gott. Nej. Den luktar ju bättre än att smaka. Ja, det gjorde det garanterat. Och jag har en jävligt hemsk eftersmak. Alltså, men eftersmaken är ju värre själva smak. Vad smakar du? Smaka. Nej, tack. Ni kan smaka varandra. Pussy. Men då vill jag ha min energidryck sen, så jag kan ta den efteråt. Kan jag få den där? Alltså, din... Var min godare, eller? Ja. Då vill jag inte ens smaka. Jag tyckte min var äcklig. Det smakar verkligen surt, tycker jag. Ja. Smaka, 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 smaka.
Nej, usch, jag vågar inte. Ja, men jag kör. Det där var det äckligaste jag druckit. Det blir fan att vilka snod du vinner. Vad nu hade i, men jag kan skriva lite här vad hon hade i sin. Och så skriver lite här vad jag hade i min. Och sen så märker ni att ni vill göra en hälsosam smoothie med konsekvenser för denna sida. Va? Nej, du skulle säga något kul. Jag fattar inte. Du liksom shoutout är en fett äcklig smoothie. Men det var för allting för idag i alla fall. Så tack Victoria för att du ville vara med. Ja, tack för att du var med. Du kanske får vara med en annan gång för att det var tillräckligt roligt. Och då gör vi något godare. Ja, det blir kanske något godare och något roligare. Det här var faktiskt kul. Ja, det var kul. Men något godare i alla fall som inte spyr av. Eller vilka spyr av. Vilka är lite mesigare än oss andra. Så får ni ha en jättebra dag. Så här så syns vi. Hej då!